du går omkring och visslar och helt plötsligt så står du åtalad för misshandel en kvar! Välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här Den här veckan så blir det ett kortare avsnitt här på Advokatsnack på grund av lite hög arbetsbelastning här på kontoret Vi kommer prata om en intressant dom från Svea Håbre som meddelades alldeles nyligen, bara för ett par dagar sedan om nödvärn och ofredande Vi skippar försnacket, tryck på den där gilla-knappen så sätter vi igång en man i 70-årsåldern stod åtalad för misshandel mot en annan man. Den här mannen han arbetade som lastbilschaufför och hämtade och lämnade regelbundet mat på ett äldreboende. Mannen, lastbilschauffören, hade den goda eller möjligtvis den irriterande ovanan att alltid vissla när han utförde sitt arbete. Det här visslandet det irriterade en anställd på äldreboendet till sådan grad att den här anställde på äldreboendet gick och gjorde en anmälan till lastbilschauffören arbetsgivare. Den anmälan ledde inte till något resultat. En dag kommer lastbilschauffören i vanlig ordning visslandes till äldreboendet. Den andre mannen, han blir så pass irriterad på honom att han följer efter honom tätt och frågar honom vid upprepade tillfällen om han får filma honom. Filma lastbilschauffören. I det här läget utdelar lastbilschauffören ett slag på den andra mannen som träffar i bröstet. I så förklarar lastbilschauffören att han inte utdelade något slag utan det var snarare en knuff som han utdelade på den här mannen för att den här mannen var närgången och tjatade om att få filma honom. Den anställd på äldreboendet å andra sidan, han beskriver att han blev helt oprovocerat angripen utav lastbilschauffören som hoppade på honom och slog honom. Tingsrätten de dömde lastbilschauffören för misshandel och målet kom sedan att överklagas till hovrätten. Hovrätten, de kommer fram till att lastbilschauffören befann sig i en sådan situation att han faktiskt hade rätt att freda sig mot den andre mannens närgångna beteende. Det vill säga beteendet att följa efter lastbilschauffören tätt och fråga honom om han får filma honom vid upprepade tillfällen. Det här slaget som utdelades och träffade i bröstet det ansågs omfattas av nödvärnsrätten och var inte uppenbart oförsvarligt frikändes. Hovrättens ledamöter var dock inte eniga. Två domare ville faktiskt fälla lastbilschauffören för misshandel. Även de skiljaktiga, de två som ville döma lastbilschauffören ansåg att lastbilschauffören befann sig i en situation. Han hade rätt att freda sig mot det här närgångna beteendet från den anställde på äldreboendet. Men, säger de skiljaktiga, det hade räckt med en verbal tillsägelse eller möjligtvis en knuff för att freda sig mot det här angreppet under alla förhållanden, säger de skiljaktiga, avvek våldet klart från vad som var behövligt i det här läget och av den anledningen ville de fälla men det hjälpte föga då de var överröstade av majoriteten vad tycker vi om det här? var det rätt att frikänna eller borde mannen ha fällts? vad tycker vi om nödvärnsrätten i Sverige? Är den för vid eller borde den snarare utvidgas? Tryck till i kommentarsfältet här nedanför. Här uppe kan ni se en video från den här kanalen som Youtube tror att ni kommer att gilla. Titta på den om ni vill. Tack för idag. Vi ses nästa måndag.